hälsa på er allihopa. Nu tänkte jag sätta upp en vlogg. Och jag filmar med min GoPro nu. Så att det är första gången jag gör det. Vilken mig idag. För jag ska sen till Dollar Store. Tänkte kolla lite där. Det är därför det är fish eye också på kanalen. Men nu tänkte jag sminka mig. Och sen så tänkte jag dra till Dollar Store. Så vi ses sen. Hej, nu har jag sminkat mig och är på väg och ska cykla till Dollar Store. Det var ingen kompis som ville följa med. Och Carolina har en kompis här. Så att ja. Det får bli jag själv istället. Vid 5 typ. Nu är klockan. Ja, jag vet inte. Men den är typ strax över 2. Och vid 5 ska vi typ in till grannar. Men jag tror inte jag ska följa med. Nu cyklar jag till Dollar Store här. Det är typ en minut senare. Men, ja. På stora vägen här, så ja, nu kommer en bil, det var så att stanna, men ja, vilken fin vinkel, fin så. Nu ska jag cykla över vägen, för så kommer en annan bil, ja jag vet inte, men vi ses när jag är vid Dollar. Min kamera laddar ur nu, men visst jag ser på. Min kamera laddar ur nu, så därför fortsätter jag att vlogga på mobilen. Men jag kommer ladda den och fortsätta vlogga med den när jag kommer hem. Men jag köpte 5 liter olika smaker, 5 stycken. Sen så köpte jag 2 vitamin oil för 30 kronor. Och en är med citron och lime. Och sen den andra är Zlatans. Den här med, ja, så den här som jag tycker av, det är ju citron och kaktus. Vad köpte jag mer? Ja, och sen så köpte jag en sandwich. Skitgod. Så jag tänkte att jag ska testa den här nya twisten. De har typ smält mig för det var långt kö, men ja. Och sen det sista jag köpte var såna här med 10 kronor. Men glassarna kostar också 10 kronor styck. Så här ser den nya glassen ut. Den från Twister. Smaka. Oj, vad gott. Mm. Smakar grädde, det här vita. Och det andra smakar typ hallonsylt. Var jättegod. 1-5, 4,5. Hej på er, nu har jag lärt kameran igen. Och nu är klockan 4:30. Vid 5 så ska vi till våra grannar. Men jag vet inte, jag tror inte jag ska med. För de är alltså, en går i 6:an och en går typ i 3:an. Och jag känner, nej. På morgon då, för fan jag filmar ingenting mer igår efter det där med efter. Hej så jag på er lite igen. Nu ska jag sitta och äta mina nudlar här. De är nästan klara. Snabbnudlar liksom. Så jag håller på att vänta till att de liksom ska sära på sig. Så det håller de på att göra nu. Jag gick och hämtade vatten och sen går jag på att jag har en massa vitamin well kvar. Så jag ska dricka till maten och sen så någon gång idag så ska jag spela in en video. Och jag kommer spela in en ny, vad heter det? Sminkkollektion. Hejsan, hejsan. Fråga fan inte vad jag på mig för att, ja, det är typ en one piece jumpsuit. Whatever, ni får kalla det vad ni vill. Men jag tänkte spela in en video nu och alltså inte i de här kläderna. Hörrni,
förlåt hur dåligt ljus nu, men nu är klockan 10:30 och ja, alltså jag får inte till videon. Jag har spelat in jättelänge nu och spelat om min kollektion, sminkkollektion och så, men jag får inte till den, så att nu har jag beslutat mig att skita i den idag och jag får spela in en någon annan dag helt enkelt. Nu har jag släppt ut flätorna och jag ska ta väck sminket och sen ska jag göra om flätorna och sen ska jag väl typ bara kolla på YouTube och sen gå och lägga mig. Hej, jag glömde att avsluta vloggen igår så jag får göra det idag, men jag hoppas ni tyckte om videon och glöm inte att kommentera ifall ni vill att jag ska fortsätta att filma vloggarna med min GoPro så det blir fisheye och sånt. Så hoppas jag att ni tycker på like och gillar videon, så hörs vi, hejdå! I'm